Norén, vem är du? Var kommer du ifrån? Vad har du gjort? Marokkan, tänkte jag säga. Det var det första jag tänkte på. Jag kommer från Marokko. Uppvuxen i Västerås. Bor i Stockholm. Och den musikaliska bakgrunden? Ja, gud ja. Från början Idol. Det var väl där det började någonstans. Och sen så har jag jobbat i studion och skrivit massa låtskrivare och jag har dansat och musikväg då liksom. Allting är ihop. Kreerat. Jag har kreerat som fan. 6 år senare, this is it. Ja, hur känns det här nu? Nu börjar det dra ihop sig på riktigt. Nu har ni uppträtt, visat låten för folk för första gången så här på en scen. Mm. Ja, det känns bra. Det känns bra. Det var lite nervigt i början där, men det känns bra. Jag gillar lite press där. Du har plockat in lite experthjälp. Måns Zelmerlöw är uppe och ser till att saker blir som de ska. Han är bra. Vad bidrar han med? Allt. Stöd. Mycket stöd. Han är jävligt kreativ än. Så att han är med och pillar i allting. I love it. Ja, han var på att prata mycket på scenen. Vad sa han där? Loreen, våga vara dig själv. Uttryck mera. Du är så jävla bra! Ja, men det är sånt han ska säga. Vilket skönt stöd. Han är ju trots allt även ihop med Marie. Tror du att det kommer hjälpa dig? Kommer hon se till att det styrs upp bättre nu på lördag? Nej, det tror jag inte. Marie, hon är väldigt sådär by the book och kör sitt race. Hon är inte partisk överhuvudtaget, tror jag. Måns, är han här för att stötta dig i första hand eller för att stötta Marie? Jag tror att han är här för att stötta båda två. Det är för fan hans brud. Så att... båda två.